I den här uppgiften så ska jag studera män och kvinnor och det är hotell- och restaurangpersonal. Och i A-uppgiften så är frågan för vilken grupp ökade lönen mest under perioden 2002 till 2009, män eller kvinnor? Så jag ska titta på det här gapet från 2002 till 2009. Och i A-uppgiften så börjar jag titta på männen. Och när jag ska titta på en procentuell ökning så är det förändring dividerat med ursprung. Sådär. Och ursprungslönen för männen, den var ju 94,2. Men hur stor är förändringen i lönen? Ja, då skriver jag lite grann här borta. 117 minus 94,2. Den här förändringen i lönen, den är 22,8 kronor. Så här så skriver jag 22,8. Och när jag gör den här beräkningen så har jag då alltså 22,8 dividerat med 94,2. Och då får jag den till 0,2432 0. Det vill säga om jag avrundar till en decimals noggrannhet, 24,2% löneökning för männen. Om jag tittar på kvinnorna då, och det är samma sak där, det är förändring delat med ursprung. Ursprunget var 89,5 och förändring från 89,5 till 114,8, det räknar jag här borta. 114,8 minus 89,5 och den här skillnaden blir 25,3 kronor. Så förändringen är 25,3. Och när jag slår den här kvoten, 25,3 dividerat med 89,5, så får jag 0,2827. Så 0,2827. Och det här är ju då ungefär detsamma som 28,3% ökning. Så jag ser här kvinnorna har fått en högre procentuell ökning än vad männen hade. Så svar. Svar. Kvinnorna ökade lönen mest. Så. Sedan i B, jämför kvinnornas löneökning med ökningen av konsumentprisindex under perioden. Så då tittar vi på konsumentprisindex och då är det till år dividerat med från år till år från till året, det är 299,7 och från året är 272,8. Och om jag räknar den här kvoten så får jag förändringsfaktorn till 1,0986. 0986. Och om jag nu jämför det här talet med en ökning som kvinnorna hade med 28,3. För det här konsumentprisindex och den här förändringsfaktorn här, den betyder ju att konsumentprisindex har ökat med 9,9%. Sådär. Så kvinnornas löner har ökat med väldigt många fler procent än konsumentprisindex. Det betyder att kvinnorna har fått en reallöneökning. De har alltså fått en ökad köpkraft för sin lön. Så de har fått mer pengar i börsen. Och det är ju positivt.